Då ska vi titta på hur man lastar. Alltså hur får vi lasten från bokningslistan ut på lastplanen? Vi börjar med att kolla höjden på däcket. Ställmarkören på däcket och sen här nere ser man däckshöjden. Man måste stå rätt lastningshamn för att lasta respektive last. Man markerar lasten i bokningslistan, den lasten vi vill stoppa ombord. Och vi vill kanske nu lasta från Göteborg till Sydney. Vi vill lasta den uppe på övre däck och vi kommer upp från rampen där så att det måste finnas en liten körbana så att vi börjar lasta någonstans där vi den här gränsen på lastrummet. Högerstyrda bilarna står förut. Vi vill fylla från sida till sida i den rutan vi ritar. Man kan också fylla longitudinellt i rutan. Autostå på Aria så att vi fyller där så vi lastar inte enhet för enhet utan vi går på en Aria-mått. Och sen så ritar vi en ruta från där vi vill börja lasta till där slutar. Och sen så fyller programmet ut last så mycket som får plats i den rutan då. Och här fick vi ut all last i rutan och rutan blev lite mindre än originalrutan. Vi kan ta ett annat exempel. Vi har Melbourne som vi vill lasta och så ska vi leta upp ett bra däck och lasta det här på. Och låt säga att vi bestämmer oss att vi vill lasta det i det förliga på däck 11. Här kommer ju rampen upp och så kör man runt så att vi måste lämna öppet vid rampen. Vi kan lasta i den främre delen där kan vi göra. Vi vill då fylla styrbordssidan först. Och sedan vill vi ju fylla babordssidan. Och då står de ju förut på den sidan. Tänk flowstore block. Nu när man gör på det här sättet så fyller den ju inte det utrymmet här framme, vilket blev fel. Så då får vi göra om. Och har ni fyllt en last så markera den och så tryck delete på tangentbordet så försvinner lasten. Så börjar vi om igen. Samma sak fast vi vill ju börja fylla förifrån när vi parkerar bilen. Vi kör ju in bilarna där. Och sen fyller vi och så blir det noll kvar i bokningslistan. Alla bilar är ombord och finns med sen i stabilitetsberäkningarna. Om vi ska lasta tung last, till exempel de här dumprarna vi har till Sydney från Göteborg. Så vi vill lasta dem på däck 5. Notera höjden 3,55 och när jag nu går ut på däck 5 så står ju höjden bara 2,20 här. Notera det här nere. Vi ska se vad som händer. Jag försöker lasta dem unit by unit. Drar ut rutan. Ingenting händer. Någonting är fel och jag försöker igen. Och ingenting händer. Då finns det, när det inte går så finns det någon spärr. Och i det här fallet så är det ju då att lasten är ju 3,55 hög och däcket är bara 2,20 högt. Så oavsett hur jag mycket jag än försöker så kommer det inte till att fungera. Genom att högerklicka på däcken 6 och 7, de som har de höj- och sänkbara panelerna, så kan jag flytta panelerna och jag rekommenderar att ni börjar göra det här när ni lastar. Och sedan så tar vi dem samma sak som med bilar fast unit istället och sen får jag ut enheterna. Jag kan zooma in så jag ser dem. Och sen bara förflyttar jag dem en och en enheterna och placerar dem precis där jag vill ha dem. Tänk på att det tunga i princip alltid som huvudprincip så backas det in för att det ska vara lätt att köra av i lossningshamn. Så, och sen fortsätter vi tills att bokningslistan är tom, helt enkelt.